Hej, Lisbeth Olofsson från Hälsosam. Träning för ovana. Du vet ju vad som gäller, så vi kör igång med en gång. Vi ska göra utfall. Kontrollerade så inte jag rillar gärna. Ett ben fram upp. Jag gör lite snett. Och så gå ner. Va? Ner. Knä över tå. Ställ oss brett. Ska vi lyfta vaderna? Lyft. Och ner. Och lyft. Ja, bra. Du tar bra det här nu. Är försiktig när ni gör utfallen och så inte halka. Skjut ifrån, upp igen. Akta er för att det är halkigt som hos mig. Man törs inte ta så stora steg. Ut. Upp på tå. De tar bra. Tillsammans med utfallet. Gör det i er egen takt. För mer kontrollerat. Oj. Så inte ner så djupt. Och lite grann. Lite bredare kan man stå. Upp. Det ska ta. Glöm inte att stretcha sen. Här inne. Hela kroppen. Då kör vi sista. Vi ser om jag orkar. Jag gör inte så stora tror jag. Så inte halka. Du bestämmer takten på dig. Du bestämmer hur djupt du går ner. Du kan gå jättelångt fram och jättedjupt upp. Beror på hur halkigt det är och hur stark du är. Jag är inte så stark, så jag törs inte gå så djupt. Ja, sista. Kom igen nu. Kan du, då kan jag. Jag ser det nog. Jag ska också klara av det här. Kan du, så kan jag. Men det är jobbigt. Åh, det tar bra på benen det där. Lisbeth Olofsson från Hälsosam. Träning för ovana. Vi ses imorgon igen. Ha det gott. Hej då.